Nu ska vi se här. Nu har det här fått härda över natten. Och jag har pillat bort den här pilpline. Och det är väl något litet väck som ska spacklas ut och så här. Och sen har jag sett att här är det en blåsa. Den får man ju slipa ut och fylla igen. Och sen så har jag faktiskt fått ett väck här. Som inte var där igår. Eller det måste det ha varit fast jag missat det. Där var också lite blåsa. Men den där, den måste jag såga upp. Och slipa till och spackla igen. Jag tror att den sitter där nere. Eller plasta igen, den måste ha någon lager glasfiber där. Annars så tror jag att den är hel. Att det är bra. Det här tycker jag faktiskt är ganska intressant. För att visa hur mycket plats vi har skapat. Först så sågade vi bort den där. Fick ut det där. Och sen tog vi bort den där. Och jag tror egentligen inte att det är så mycket där. Det spelar så stor roll. Utan jag tror mest om man ser på de här två. Som har suttit där. Då ser man hela det där. Hela det utrymmet där inne. Jag tror det är det som kommer att göra nytta i det hela. Så hela den här biten. Där man kommer få in vattnet. Här på sidorna istället. Tror jag. Det är demolition på hög nivå. Jaha. Var det inte helt så? Och all den här skumgummi höll jag på att säga någon frigolit. Men jag tycker ändå att det ser väldigt bra ut. Nu har vi i alla fall kommit så här långt så att vi har fått igen det där hålet. Och det måste jag säga att det känns väldigt bra. Det är dock, jag menar vi ska slipa till här inne och lägga på lite mer plast. Jag vet inte riktigt om jag kommer göra det i samband med att vi lägger dit stävrör så att det kommer gå ihop. Ska det ligga i det här. Och om de ska flastra på den här så kanske man ska ha ihop det här också. Ska man lägga ner stävröret och sen plasta. Men i alla fall det här måste slipas upp innan och så man blir så att man får jämna ut de här skarvarna. Så ska det i något förtjockad epoxy eller något sånt här i de där skarvarna för att jämna ut det. Det här måste ju också slipas ner så att men det är första gången jag har gjort en mallform med sån här frigolit. Eftersom att det inte är lösningsmedel i epoxy så kan man använda den här typen av material som form. Jag hade också tänkt att innan jag hade plastat så skulle jag
byggt formen, tagit ut formen och klätt den med sån här peel-ply. För att då få ett färdigt material här på insidan. Men jag gjorde aldrig det för att jag fick inte det till att funka lite. Så jag plastade direkt emot den här skumgummi, så frigolit. Vilket då gjorde att man, en sån här sträv, och jag vet inte. Jag tror säkert att man penslar på lösningsmedel och sådär, att man kan få det där till att lösa upp sig. Men det ska ju ändå slipas här, för det är ganska mycket föroreningar och så på det, så för att kunna få plast. Och sen ska vi ha glasfiber upp hit någonstans ut hit. Så att vi kommer upp i, för här har vi ungefär 20 mm, där skulle jag tänka mig vi har, jag vet inte, 6, 7, 8 någonstans. Så jag vill ha i lite mer där. Samtidigt så formen på den där, den stabiliserar ju en del. Den gör ju ganska stark. Vi ska, eller jag ska slipa lite här. Jag ska rensa upp kanten runt här. Och ska se vad jag behöver slipa in lite. Där har jag en blåsa, sen har jag en liten buckla där som jag tänkte slipa ner. Nu har jag någon sticka på andra sidan som jag också ska slipa upp. Så det är, sen hitta en mask och få på mig här sen, så en slipmaskin. Jag har ett 40-papper här. Så det får det bara att göra, tror jag. Så här är den där som jag pratade om. Där. Här måste jag nog lägga i ett par lite plast eller glasfiber omkring den där. Annars så tycker jag det ser väldigt bra ut. Nu har du fått höra, det här är första spacklet jag drog på det igår. Så ska ta och slipa rent det, så dra på spacklet lite här. Masken. Den har vi slipat här. Och jag tror faktiskt att det ser ganska bra ut nu. Jag ska dra in lite mer i den här skarven. Jag har lite mer här nere som vi skulle kunna fylla ut. Och sen så är det väl bara liksom ett jämnt lager över hela. Och den här, vi ser hur mycket här kommer runt där. Den är liksom också helt okej nu. Lite slipat till här på undersidan. Men sen så ska det ut en klack här. Som den där går på. Så det ska jag på lite mer plast här efterhand. Just här. Annars så tycker jag nog att kanske inte att jag är så jäkla snygg, men att det börjar se riktigt bra ut. Det här har en tendens till att där var en liten bula där som jag vill slipa ner. Men vi drar på lite mer. Och en där och sen var det en här.
litet hål här. Med en liten grop här. Men jag låter bli med att ta den tills vi ska ha en liten klack här under. En klack här. Så att den liksom får fortsätta. Och få ut den här bredden som är där. Så när jag ska göra det så ska jag fixa till det där också. Och det tänker jag inte göra förrän jag är klar och få dit stävröret här vid. Och det är möjligt att jag också tänker göra någon typ av hylsa som går utanpå stävröret. Så att man får in lite vingar hit och får lite mer fäste. Vi får se hur det blir. Ja, nej men det känns bra nu. Den är mjuk och fin överallt.